Det är lite konstigt för jag måste sitta lite nedlutad, men nu är det dags, boys. Nu händer det. Klar. Tack för 10 000 prenumeranter. Det är ganska sjukt. Typ varje gång jag gör en sån här video när jag tackar för prenumeranter, då berättar jag alltid om när jag börjar med YouTube. Och jag har bara en kniv att äta med för jag är i garaget. Jag är så jävla hungrig. Ursäkta mig. Fy fan vad gott. Helvete. Nej, det jag tänkte säga att när jag började med YouTube, då trodde jag aldrig ens att jag skulle nå 100. Med tanken att någon annan än folk som jag känner skulle prenumerera på mig, ja, det är fortfarande idag ganska främmande. Men nu sitter jag här idag, 10 000 prenumeranter, och det är fan. Jag måste vinkla upp kameran så jag inte sitter som en jävla gnom. Nej, men det är fan rätt jävla sjukt alltså. Och ja, jag har inte så mycket annat att göra i den här videon, men jag skulle bara vilja tacka er, du som kollar här, på att du har, ja, att du har prenumererat på min kanal. Det börjar bli jävligt många nu. Det går jävligt snabbt att få prenumeranter. Nu har jag ju, ja, men typ en 100-200 mer än 10 000. Och det går så jävla snabbt så jag hinner knappt med. Och jag skulle bara vilja tacka alla som har tryckt på prenumerera och ja, gilla mina videos, kolla, kommentera, allt möjligt. Er som har varit där från början, er som nyss kom hit, tack som fan, det är jävligt schysst. 10 000 prenumeranter har faktiskt varit så lite för mig att jag tänkte om jag tog mig dit, det vore jävligt häftigt ändå. Sen så, jag är inte så brydd egentligen, alltså, så länge någon kollar och tycker det är kul, då nu är det nice, men det är ändå, ja, jag har alltid tyckt att fan, det vore rätt häftigt alltså, för det är ändå ett par stycken liksom. Så hemskt tacksam för det. Och idag firar vi med prinsesstårta från Coop. Mycket värre än så blir det inte. Och jag är så jävla hungrig nu, för vad var det, garage här och dagen och byggt en baslåda till Leifen. Ja, vissa kanske trodde jag skulle göra mer speciellt 10 000 video, men jag har inga däck och börna med. Jag har inget roligt att göra. Men jag har alltid tänkt att jag skulle käka tårta när det hände, så köpte en bit prinsesstårta. Vi kör en one hander här då. Mhm. Hur som helst nu, real talk boys, jag är ganska slut nu. Jag har PI, min polare har varit byggt baslådan. Jag känns lite trött, ska gå och lägga mig för att kunna hoppa upp imorgon och koppla in alla kablar för att höra hur det låter. Jag har aldrig haft en baslåda, för er som undrar, så jag är jävligt taggad och allt vart så jävla bra, tätt. Allt vart jävligt schysst. Jag ska ner och visa er sen. Men jag har svårt lite att artikulera mig själv, men jag skulle helt enkelt bara vilja tacka er alla för 10 000 subscribers. Det är jävligt sjukt att vi är här nu. Fick käka lite tårta, den var god som fan. I år, då 2017, då tänkte jag att jag skulle börja vlogga för att jag hittade på något nytt att göra på kanalen, för jag tyckte det verkade roligt. Lite enklare att få ut fler videos, och jag var lite less på att göra spelvideos. Och då hade jag typ 3000 prenumeranter. Och nu innan ens 2017 är slut så är jag på 10 000. Så hela 2017 nu har varit jävligt sjukt ändå på YouTube så här. Och själva vloggarna har jag inte gjort så länge. Så det känns jävligt kul. Och jag vet att jag är inte den bästa på att lägga upp videos konsekvent, utan det kan ta ett tag mellan varje. Men det är sjukt kul att vi har tagit oss så långt som vi har gjort nu. Och jag hoppas på att vi kan fortsätta. Ja, vi kan fortsätta komma fler folk hit och ja, men kanske ännu mer viktigt att göra ännu mer bra videos. Tack så mycket till alla er, och jag hoppas att jag kommer kunna, ja, komma med fler roliga videos och vi fortsätter bli mer här på kanalen. Nu ska jag gå ner och visa vad vi har jobbat på idag, för lite baserbompa till Volvon. Jag ska bara visa er lite hur jag tänkt och så här, och vad jag har byggt för låda och varför. Jag är inte så ljudkunnig, så ni får rätta mig om jag har fel, om jag säger att jag har fel med någonting. Det här är ju den absolut första basen jag har i någon bil. Så
Ja, ni får ha det in mind. Men jag har byggt en, jag och polaren har byggt en låda. Jag har kablar och hela jävla köret. Jag ska koppla in det imorgon. Jag orkar inte göra det idag och jag tänkte att limmet och silikonet till lådan ska få stå och torka över natten så det är ready to race imorgon när jag ska, ja, fara ut och basa på bygden helt enkelt. Så vi tar, gå ner och ta en kik. Så där, då var vi ner igen och som ni kanske ser på mig så är jag helt jävla slut och det är för att jag är helt jävla slut. Hur som helst, här är baslådan som vi byggde. Det är då en fjärde ordningens bandpasslåda. Och hur det ser ut inuti lådan, det kan ni faktiskt få se för att vi filmar inget när vi byggde den här, men jag har massa bilder på telefonen så jag tänker jag lägger dem här nu. Så kan ni få se ungefär det, hur det är tänkt. Det är då alltså två kammare, två slutna kammare och en öppen. Så att tanken med det här, jag är ju, alltså ni får ursäkta, men jag just började lära mig att läsa på lite om billjud och så här. Och nu är det så här att jag har skaffat en sedan, men jag vill verkligen ha en bas. Och ja, så får jag kolla på lite olika modeller av lådor, för det finns ju ett par. Och så skrev jag biljudsgruppen på Facebook och det verkade som att den fjärde ordningens bandpasslåda skulle passa mig. Så då byggde jag en sån för att då kommer allt ljud genom portarna. Och då kan jag rikta portarna in i kupén för att få den där goa basen som man letar efter när man är ute på ett strög, va? Fan, ni ska få se. Den här lådan är 110 cm bred, eller vad man ska säga. Den är 38 cm djup och 30 cm hög. Och jag ska visa en bild här på hur den sitter i bilen. Så. Hur som helst. När man ska få in en låda i Leifen då. Det är bara harv bort allt jävla skit som ni ser här. Det är bara släng åt helvete. Och sen säger ju folk att det är 30 cm här emellan. Jag mätte och det var 30 cm emellan, men tror du baslådor fan gick in? Nej, det gjorde han ju inte. Så jag har ju varit här inne och harvat, vet du. Alltså jag vet inte hur bra det syns, men jag har stått med domkraften och bara böjt upp hela skiten. Jag har stått och slått med en slägga åt järnrör och bara bankat totala liv. Fan, i den här jävla hatthyllan då, vad kan jag tala om direkt? Och nu passar den. Och tanken då, när jag river bort all inredning här för att få upp hatthyllan och grejer, och sen ska jag dra kablarna så det är imorgon, så det är väl lika bra ändå. Ni kan ju se här. Hatthyllan är ganska uppböjd med vad den är egentligen. Nu ska jag kapa ett stort hål här. Där portarna går upp. Och portarna kommer vara jättenära plåten där. Men då sen emellan, då vet jag inte hur jag ska göra, men jag hade tänkt försöka täta emellan så att så allt ljud från portarna verkligen kommer in i kupén och inte stanna där ute. Jag vet inte om jag ska använda lite av det här. Jag köpte lite, alltså jättelite, sån här Silent Coat ljuddämpning som jag egentligen hade tänkt ge vid framdörrarna vid högtalarna här. För här, jag vet inte om jag har visat det än, men från framsystem just nu så har jag bara ett par hertz-högtalare här. Och de låter fan, låter fan riktigt tryst alltså. Jag ska in med skrikare och delningsfilter också. Men det dunkar lite i plöten när man spelar, så jag hade tänkt lägga bara lite simpelt en matta bakom så att det skulle dunka lite mindre i plöten. För jag kan fan spela sjukt högt tycker jag med de där högtalarna. Det låter fan schysst, för jag vill inte bara ha bas, jag vill ha ett väljudande system. Det är ju det här allt handlar om. Det jag vill att det ska låta gött när jag lyssnar på musik. Det här är min brukes. Jag kör ganska ofta långa sträckor och nej, jag vet inte. Jag tyckte det verkar trevligt. Det är väl ungefär hela planen, va? Och banka som fan, god låda, kapa hår. Sen hur jag tätar runt det får vi se. Jag har ju massa silikon här och grejer, och så har jag kvar MDF-skivor och sånt. Så vi får se hur jag löser det. Men någonting ska jag hitta på för att få det tätt runt den fyrkanten som jag kapar ut här. Och nu, det var ju höstrea på BRL, så jag köpte skitmycket grejer.
Kablarna jag kommer använda till det här, det är riktigt 50 mm 2. Tjock och fin, god jävla kabel. För att, ja, jag vill även att det skulle vara lite framtidssäkert om det nu är så att jag blir en jävla base god och vill sätta in större grejer, så är det lika bra att ha bra kablar från början. Och steget jag ska driva det här med är ett GAS Silver C1. Det levererar 1500 watt RMS vid 1 ohm, 1000 vid 2 ohm och 500 vid 4 ohm. Och mina basar är dubbelspolar på 2 ohm vardera och jag har kopplat dem i 2 ohm. Och basarna maxar 250 watt RMS och 500 watt max. Och steget kommer då i 2 ohm ligga på 1000 watt. Så jag har gott och väl med kraft. För det är någonting man vill ha när man har basar. Hellre är det för mycket kraft och ett bättre steg än ja, för lite. Jävligt mycket. Alltså det spelar mycket, mycket, mycket bättre med ett kralligt steg och bra kablar har jag hört. Så även fast jag inte kan så mycket om det här så försökte jag göra det så bra som möjligt. Och ja, det är helt enkelt allt det jag hade för att säga idag. Jag får ursäkta ifall det blev en lite kort och ja, kanske en lite tråkigare video. Men imorgon, nu vet jag inte om, jag hoppas att jag får upp det här videoklippet efter, dagen efter jag lägger upp det här. Men imorgon då ska vi dra alla kablar. Jag håller på att vänta på att det här ska torka så. Vi drar alla kablar imorgon, koppla in basen och sen så basar vi. Inte mycket mer med det va. Så ja, jag är sjukt taggad på det här eftersom jag aldrig haft en bas. Det kommer kännas jävligt kul och bara med de här nya högtalarna som jag skaffade så märkte jag en så sjukt stor skillnad i ljudet. Så det ska bli jävligt spännande och jag ser fram emot att koppla in det. Ja, det ska bli kul alltså. Så jag hoppas ni är lika taggade som mig. Igen, tack för 10 000 subscribers. Det är helt, ja det går inte att förklara i alla fall. Ni ska ha ett stort jävla tack och ja, ni ska förstå att jag är glada för varenda en som kollar på mina videos. Det är därför jag svarar på alla kommentarer. Så ni får ha en hemskt fortsatt trevlig dag. Killen som gjorde mitt intro, för det här, eller vad säger jag? Killen som gjorde mitt outro har jag glömt att nämna i typ alla videos sen jag fick outrot. Men jag fick outrot av en jävligt schysst kille som heter By Arch. Och jag tyckte att outrot var jävligt jävla fräscht, så jag använde det med en gång. Och hans, länken till hans kanal finns alltid i beskrivningen såklart. Och ja, han gör grym outros helt enkelt. Så vill ni checka in det, gå ner och kolla på det. Min Instagram, Facebook, hela padrullan finns ju såklart nere i beskrivningen. Men annat än det så har jag inte så mycket mer att säga. Har ni några frågor om det här så ställ dem här nere. Tyckte ni om det, då vet ni vad ni ska göra. Tyckte ni inte om det, ja då får det fan bli en sån här alltså. Annars så får ni ha en fortsatt trevlig dag. Det här var allt för mig Jonsson. Hej Jonsson. Vi ses igen i nästa video imorgon. Ha det så bra. Hej då. For you, come along and see it's true, but the-